Idag presenteras ett delbetänkande som väntas innehålla förslag på sex nya storregioner som ska ersätta dagens 21 län. Ambitionen är att inleda bildandet av åtminstone tre nya storregioner innan nästa val. Stöd från Centerpartiet kan bli avgörande för att lyckas och partiet är positivt till förändringen under vissa förutsättningar. Bland annat motsätter sig partiet tvingande kommunsammanslagningar säger Carola Gunnarsson, som är Centerpartiets representant i SKLs styrelse. Regionindelningen har mött skarp kritik och rätt upp starka känslor, inte minst i södra Sverige. Enligt en Sifoundersökning som Region Halland har beställt tyckte 42 procent av de 3 personer som har tillfrågats att det är en mycket eller ganska dålig idé. Regionindelningen är tänkt att träda i kraft år 2023, men tre nya storregioner, Norrland, Svealand och Västra Götaland, kan bildas redan 2019.